Det är en surbörs när vi går mot helg och ett slut av rapportsäsongen. Vad säger siffror och värdering oss om framtiden? Välkomna till Börslunch. Det är den 8 maj, Stockholmsbörsen är ner 1% ungefär. Nike Mekibbe sitter där och Peter Malmqvist är där. Vi är ju här, du är här för att du ska sammanfatta rapporterna åt oss. Men man vill ju gärna veta hur bäsig är du idag, Peter? Jag är ju naturligtvis ganska bäsig. Det är ett naturligt tillstånd för mig. Men det är klart, så som allting utvecklar sig, det är risk i vartenda steg och allting som kommer från USA innebär risk. Samtidigt som börsen i USA är väldigt högt värderad. Räntorna är också relativt höga, särskilt jämfört med Europa. Då blir jag kan inte jubla, det går inte alltså, tyvärr. För det är lite spännande, sist du var här, det var i februari, det var innan kriget i Iran. Då sa du ju faktiskt att du var optimistisk till börsen under våren. Och då ringde vi en läkare. Ja, men lite så. Jag med. Men det finns ingenting som liksom i statistiken som får dig att liksom ligga kvar i den känslan. Om jag skulle ligga kvar i den positiva fållan så beror det på de här 6 stycken väldigt omtalade AI-företagen som ju fullständigt stormar upp både vad det gäller försäljning och vinster. När man ser det och den storlek som sektorn utgör, det är klart, då förstår man ju att det smittar av sig på sätt i den amerikanska ekonomin som makroekonomin har svårt att fånga upp helt enkelt. Det kommer med eftersläpningar i den makroekonomiska statistiken. Så det är klart, skulle jag ha optimistkepsen på mig, då får jag luta mig mot de här 6 superbolagen. Alltså. En liten teaser till vad som kommer om en stund. Precis, vi har ett grafpaket, 10 magiska bilder som ska ta oss både bakåt och framåt. Men innan vi summerar rapportsäsongen har vi faktiskt ett par rapporterande bolag idag. Bland de fastighetsbolagen Sagax och Balder. Balder kommer in lite mjukare när det gäller hyresintäkter och förvaltningsresultat, även om mycket fokus ligger på Erik Selin som frånträder vd-rollen idag. När det gäller Sagax så kan man ju summera ett starkt resultat om man ser till värderingsförändringar som gör det. Förvaltningsresultatet minskar däremot ett par procent. Förklaringen är valutaeffekter, högre vakans, avyttringar och höjd räntekostnad. Jag har lite känslan av, utan att kommentera bolaget specifikt, det känns som att den beskrivningen kan appliceras på hela sektorn. Ja. Det är ju 2 av de stora bolagen dessutom, så det är egentligen inte så konstigt. Men fastighetssektorn har inget lyft, men det rutschar inte ut för heller längre som det gjorde då fram tills för, ska vi säga, ett år sedan ungefär. Va? Men det är tufft och vi kan läsa mycket om vakanser och det vittnar ju rapporterna om också, va? Alltså i kontorsbeståndet och bostäder och sånt är ju lite ett annat spår, men det är inte så särskilt framträdande i hela sektorn som sådan. Men det är vankelmodigt skulle jag säga inom fastighetssektorn. Det är inte så att man gräver ner sig, men det är inte några champagnekorkar heller. Vankelmod inom fastigheter, vad passar då bättre än att byta ämne till mikroelektromagnetiska system, Nike Mekibbe? Exakt, för där var det champagnekorkar när Silex kom till börsen igår. Aktien slutade 178% upp. Backar förvisso 5% idag, men just den här rusningen igår har gjort att värderingen är hög, minst sagt. Det pratade valutastrategen Michel Gubel om tidigare idag. Alltså, det är 2 helt olika riskprofiler. Alltså, här vet vi inte, jag är inte aktieanalytiker, men jag misstänker att man vet inte hur ledningen kommer att prestera på sikt. Och vill man ha, alltså min poäng är, vill man exponering mot sektorn så Nvidia har ju bättre marginaler, de har ju bättre värdering om man får kalla det så. Och de har väl en lite starkare kundbas, skulle jag misstänka. Men man får nog ta in en Silex-analytiker för att gå in i nitty-gritty. Ur morgonens sändning alltså Silex ställs mot Nvidia och jag ska korrigera, jag sa mikroelektromagnetiska, det ska vara mikroelektromekaniska system.
Kanell också en av dagens vinnare, va? Rusar tvåsiffrigt upp nästan 20%. Det är efter att man har rapporterat sin högsta organiska intäktstillväxt sedan noteringen för drygt 2 år sedan. Synsam, där är utvecklingen lite sämre. Aktien är 4%. Organiska tillväxten den minskar även om omsättning och ebit-resultat ökar lite grann. Och så kan vi berätta att Boliden tappar över 4%. Där utrymmer man personal efter ett nytt efterskalv i Garpenbergsgruvan. Kommunikationschef Claes Nilsson säger till EFN att man inte bedömer det här som en ny händelse, även om man såklart tar situationen på allvar. Clas Ohlson kan vi nämna också. Clas Ohlson ökar försäljningen med 14% under april om man jämför med ett år sedan. Aktien svagt ner, tappar lite mindre än börsen. Clas Ohlson är lite, jag tänkte det ska leda oss in på konsument. Nu är det så att Clas Ohlson gör det så bra så att det kanske inte blir en bra indikator. Men har du någon konsumentspaning ur dataspaningar sammanställningar och datakörningar? Tittar man på makroekonomisk statistik för Sverige, även för övriga länder i Europa, så är inte det man kallar för detaljhandelsförsäljningen svag på något sätt. Den var det i Sverige för 2 år sedan ungefär. Sen så har det studsat upp så att Clas Ohlsons fina siffror då indikerar ju att det är även något som har smittat av sig på dem. Tittar man på hela konsumentsektorn som vi ska göra sen på börsen, så är det mycket utländska vinster, och då kan man säga att det är ungefär för den sektorn som det är för börsen som helhet. Det är lite sidledesvandring utan att nu avslöja för mycket. Alltså. Men ska vi inte börja avslöja lite mer? Vi ska ju försöka summera rapportsäsongen. Hur tycker du att den har varit? Ungefär som de 3-4 senaste rapportsäsongerna. Det är inte svagt, det är inte starkt, det vandrar i sidled. Det ena kvartalet är lite ner, andra kvartalet är lite upp. Det här kvartalet, om jag summerar alltihopa, så var det lite ner. Men om jag mäter på lite andra sätt, och det kan vi se här då, den vänstra stapeldiagrammet som börjar faktiskt så långt tillbaka som 2011, visar då vinstförändringarna i börsbolagen i årstakt, men mätt varje kvartal. Och där kan man se att den här sista röda stapeln då, som är det senaste kvartalet, den är då lite ner, det är 4% ner. Man kan också då titta på den högra diagramsjoket, och där har vi utfallet mot prognos. Och då kan man säga att det är knappt mätbart. Och innan Skanska och något annat bolag kom så var det aningen upp, va? Så att det svänger. Så det är kring nolla, men det är minus 0,3 ungefär. Så man skulle kunna, om man är negativ skulle man kunna säga fallande vinster och sämre än prognos. Men går man över och tittar och vrider och vänder lite på kurvorna, tar bort några extremer, då hoppar det faktiskt upp. Så då är det stigande vinster och något bättre än prognos. Jag tror jag har med mig en kurva på medianutvecklingen där det illustreras. Alltså. Ja, den kommer där. Den kommer där. Här ser, det blir ju stabilare när man tar mittföretaget av 70 bolag och tittar hur det har utvecklats. Så blir det faktiskt en röd stapel uppåt, och utfallet mot prognos var då mätt på det här sättet väsentligt bättre. Det är ganska fascinerande tycker jag. Min känsla är att prognoserna kom ner en del inför rapportsäsongen. Det kanske de alltid gör. Men har du någon uppfattning om liksom förväntansbilden hade blivit mer pessimistisk? Det jag ser när jag tittar på årsprognoserna och hur de har reviderats, så efter förra kvartalet så blev det faktiskt en utplaning, men fram till förra kvartalet så hade det reviderats ner. Så det känns som att mot slutet det här nu, och det är ju då ofta innan Iran-kriget, USAs så att säga bombningar av Iran, så att man ska vara lite försiktig med hur analytiker just i skrivande stund ser på situationen. Men det kändes som att det hade planat ut lite. Och jag tycker rapporterna under Q1 ger indikation på att det är mer sidled, alltså vandrar i sidled. Varken uppåt eller neråt faktiskt. Men om man ser på försäljningstillväxten för svenska bolagen, så ser det ut som att vi har 4 kvartal nu i rad med negativ försäljningstillväxt. Det tänker jag talar för att vi kanske ska börja trenda neråt lite grann. Den är ju tydlig. Där är det klart neråt. Och egentligen skulle jag säga så här att det här tyder ju på att efterfrågan för bolagen kontinuerligt försämras. Men det är nästan till övervägande del valutaeffekt. Okay. Och när då kronan, räknar vi kvartalsnitt, är ner, dollarn är ner 14% tror jag var mot
kronan. Euron är ner 6% i årstakt, kvartal mot kvartal. Det är klart, det sätter sig på de här bolagen där 97% av omsättningen ligger, ofta i euro eller då en något mindre del i dollar. Så det vi ser i försäljningssiffrorna, det är väldigt mycket en valutaeffekt, mer än att det skulle vara ett dramatiskt nedgång i konjunkturen faktiskt. Har vi haft den kronförstärkningen i ungefär ett år? Förklarar det de senaste 4 nedåtstaplarna? Det förklarar senaste 4-5 nedåtstaplarna att valutariktningen helt plötsligt är i stärkande riktning för oss konsumenter då i Sverige. Men, och är det då också förklaringen om man delar in det per sektor? Funderar jag på, för där ser det ju ut som att det bara är basindustri som har en försäljningstillväxt. Om man tittar sektor för sektor så är det tittar man just på försäljningen så är det väldigt likartat. Nu kan vi se. Men det ser inte likartat ut. I den högra kurvan där, det röda, fina klassiska röda, så ser vi försäljning i värde mot föregående år då, sektor för sektor. Som du påpekade, basindustri då är det enda som egentligen har en uppåttick. Och det är för att basindustri har med stigande oljepris, stigande kopparpriser och liknande, stigande råvarupriser. Det är gruvkopplingen. Det är inte bara gruv, här finns skog också, där är det svagare definitivt. Men totalen blir lite uppåt för den. Medan nästan regelmässigt så är det neråt för de övriga faktiskt i det hela. Och tar man bygg så är ju inte det, där är ju medianvärden, så det är inte bara att jag har mätt Skanska i byggsektorn och så vidare. Så kan man se att nej, det är trögt där. I byggsektorn är det ju väldigt lite valuta och väldigt mycket motigt helt enkelt. Alltså. Ska vi bläddra vidare eller vill du? Ja, nej, jag tycker det är jättespännande. Om vi då tittar på värderingen av Stockholmsbörsen. Vart befinner vi oss? Man kan säga så här att om man tittar på, det här är en ganska intressant kurva här som jag har tagit fram mig själv, säga det. Men grafen här, den lite ljusrosa eller vad vi ska kalla den för, den beskriver då vinstutvecklingen mätt som prognoser för en väldigt stor mängd bolag på Stockholmsbörsen. Och så flyttar jag fram det månad för månad så att jag ska få en kontinuerlig 12-månaders perspektiv på prognoserna. Den tunna kurvan är då börsvärdet. Och när det träffar den där rosa kurvan, då har vi en värdering på 16 gånger årsvinsten. Och som ni ser är det en väldigt vanlig värdering bakåt i tiden. Men det pendlar naturligtvis. Vad ni ser nu, det är att om vi inte hade haft den här nedskrivningen av prognoserna så hade vi nog legat på ungefär 16 gånger årsvinster, kanske 17. Så kurserna som ni ser har ju fortsatt uppåt trots att vinsterna har gått neråt. Och min bedömning är att analytikerna har väldigt stor förhoppning kring att det vi nu är igenom, det är en valutadriven nedgång. Bolagen rationaliserar och omstrukturerar, vilket gör att de får mycket extra kostnader i resultaten. När man är igenom den här perioden så kommer vinsterna att lyfta igen och placerarna köper bolagen på de nivåer som de tror att vinsterna kommer ligga om ungefär 2 år. Så det är en optimistisk syn på det hela. Men det är ändå ett ganska rimligt argument, för när jag ser den kurvan så tänker jag ju direkt att nu har börsen blivit tokig och dragit iväg. Men det där är ju... Jag tycker det är ett rimligt resonemang om det inte vore för att USA har en president som ständigt hittar på saker och ting som slår just mot inte minst då svenska exportföretags vinstkurva. Den risken tonar då analytiker och placerar kåren ner nästan fullständigt i ett sådant resonemang. Och för en vecka sedan så fick vi ett nytt utspel om höjda tullar för europeiska fordonsexporter till USA. Så det illustrerar ju lite. Dels det, men igår fick vi ett utslag där en amerikansk domstol hade gått emot den här senaste 10-procentiga generella tullen. Nu gäller inte det tydligen alla amerikanska bolag utan bara de här 2 mindre bolagen som hade gått till domstol med den amerikanska presidenten. Men fler kommer nog att gå till domstol. Ja, efter det här så lär väl hela gängets S&P 500 komma stormande. Så det amerikanska rättsväsendet blir ju inte sysslolösa tack vare Donald Trump, det kan man ju konstatera. Nej. Men om vi då går vidare till den amerikanska börsens värdering, där tycker jag att vi
Där är det helt annat. Ja. Det är samma teknik då. Här är mittkurvan röd och då är den faktiskt, när börskurserna, de tunna vita då, ligger på den röda, då är den amerikanska börsen värderad 16 gånger årsvinsten. Det var ganska länge sedan. Vi får gå tillbaka till 2022 för att hitta den värderingen då, och det var ju när räntorna steg. Va? Det ni ser nu, det är ju en extremt hög värdering. Den är nästan uppe på den streckade linjen, den här prickade linjen. Och då, när den är det, då är det lika högt värderat som det var i mars år 2000 när vi hade IT-kraschen. Precis. Jag tänkte fråga, vad är den prickade? Okay. Det är liksom min riktiga galenpanne-värderingen. Och man ligger ju nära där, va? Det gör man. Men är det en bubbla då, den här gången? Det här, just nu så är ju värderingarna, de förutsätter ju väldigt höga vinsttillväxttal i de amerikanska bolagen. Och jämför ni vinstprognosen i de amerikanska bolagen med de svenska som jag hade tidigare, så kommer ni se att de går isär. De svenska går ner och de amerikanska går uppåt. Amerikanska företag är inte lika exportorienterade i procent som svenska företag. Så dollarns utveckling är inte riktigt alls lika viktig som den är för svenska företag. Men den är inte oviktig. Så att ur det perspektivet så gynnas ju nu generellt den amerikanska exportindustrin väldigt tydligt av dollarns försvagning. Alltså. Jag vill veta, om vi tittar på den här amerikanska värderingsbilden igen, kan jag trada den? Kan jag trada det lilla prickiga, smala strecket? Det verkar ju som att 2020 när vi var i en euforisk tid så var vi väldigt nära varandra. Och nu är vi på väg tillbaka igen. Är det så att det vänder ner när de här två möts historiskt? Är det en bra indikator tycker du? Ja, så högt som upp till den prickade, det kommer vi bara under den här perioden. Alltså. Det är inte någon generell tumregel som man kan ha. Nej, okay. Då är det ordentlig kraschrisk. Att det drog upp och blev höga värderingar efter pandemin, det berodde ju på, kan vi nu så här i efterhand konstatera, att pandemins effekter på företagens vinstutveckling inte var så allvarliga som när man satt mitt i det. Så trodde man ju det här är ju Armageddon, det här är ju slutet på världen när alla människor sitter inlåsta. När de kom ut så började de köpa rätt duktigt och då steg ju vinsterna betydligt bättre än vad någon analytiker hade prognostiserat. Så jag hade ju väldigt starka tal där. Och att man i en sån fas för vinstutvecklingen då får en väldigt hög optimismvärdering. Det kan man så här i efterhand i alla fall konstatera ändå är ganska rimligt. Sen började räntorna att stiga och då blev det helt plötsligt en normalisering ner till det här P-talet på 16. Va? Så att den amerikanska börsen är högt värderad. Det är en bubbla på de här nivåerna. De har räntor som absolut inte motiverar de här värderingarna. Räntorna 2020 var ju på en helt annan... Jag trodde vi började programmet med att du sa att det inte var en AI-bubbla. Ja, USA-börsen totalt sett är en bubbla. Sen kan vi prata de här 6 fantastiska AI-bolagen och det har jag grafer med och kan göra också. Men när du tittar bara på den här värderingen, när du jämför den med vinstutvecklingen, när du jämför den med de räntenivåer som amerikanerna har idag, nej, det kan inte hålla i långa loppet. Frågan är vad som är långa loppet. Och där kommer AI in ganska tydligt. Ja, det här. Och här ser vi då alltså att det som jag kan ofta prata om, att AI-bolagen är så himla dyra, är egentligen ganska rimligt baserat på deras vinstutveckling. Tittar man på den vänstra grafen här så är det vinsterna i de här 6 omtalade AI-bolagen. Det är Amazon, det är Microsoft, Apple, Nvidia, Google, så något till i det hela. Det är de som florerar, Meta är det. Och då kan man ju se här att vinstutvecklingen som är den ljusa kurvan, den stormar ju på uppåt. Efter ChatGPT så har det ju blivit fullständig hysteri och det kan vi ju läsa om varje dag i vilken mediaprodukt som helst. Va? Men de tjänar ju pengar. Men de tjänar ju pengar. Va? Och därför så säger jag, värderingen idag på de här bolagen, den är ungefär så hög som den brukar vara, vilket är dryga 30 gånger årsvinsten. Men det är klart, hur länge kan den där ljusa kurvan rusa på uppåt? För när man tittar på resten av ekonomin, och det är den högra grafen,
Och det här är då Dow Jones Index 30 bolag där jag har tagit bort de IT-bolag som ingår i Dow Jones Index. Och det är ändå 22-23 bolag. Så jag har summerat dem och så har jag jämfört värderingen där. Och då ser ni ju, det här är triljoner dollar då som vi ser hur enormt dominerande de här AI-företagen är. Och så länge de stormar på och inte blir astronomiskt värderade i förhållande till historiska trender, så är det ändå lite svårt att säga att nu kommer bubblan att brista. Så länge de stormar på den senaste rapportperioden, som ännu har inte alla rapporterat, så jag har inte kunnat ta med det, men den senaste rapportperioden var ju nästan ännu starkare än den förra. Så länge det dunkar på så är det så enormt mycket pengar, både i vinster och värde och andelar av globala portföljer. Så ingen kommer våga kliva av det tåget, och det är klokt. Men förr eller senare har de investerat så mycket så att inte avkastningen ens blir i närheten av tillfredsställande. Och då börjar vinster och marginaler vika ut, och då ska man vara väldigt försiktig. Och det där är inte bolag som man ska fånga i ett fall eller någonting sånt, för min bild är att faller över kanten, då blir det lite som tillbaks på år 2000. Då är det en riktig omskakning av den där sektorn. Ja. Men och om man då jämför AI-bolagen mot de här då vanliga 8 IT-bolagen, hur tänker du kring IT-bolagen då? Där blir det ju lite annat. Jag har en sista kurva, tror jag det är. Det är samma graf i den vänstra, men i den högra så har jag tagit de 8 IT-bolag på de amerikanska börserna som har ett börsvärde som kommer närmast efter de här 6 AI-bolagen då. Och då kan man ju se hur små de är till att börja dagen med. Men man kan också se att den röda värdekurvan, även om det knappt syns med de här skalorna, så kan man säga att nej, de bolagen är högt värderade. De är drygt dubbelt så högt värderade som de brukar vara. Men är det här typ Oracle, alltså i amerikanska Oracle, IBM, Adobe, det är välkända namn alltihopa. Det är stora bolag med alla mått mätt, men de är i förhållande till AI-bolagen. Kan jag säga att allting härifrån och neråt är övervärderat, men topp 8-bolagen som vi pratar om är lite konstigt, ja. Alltså den tredjedel ungefär som utgör börsvärdet i Standard & Poor's Index, de här 6 bolagen, de är faktiskt värderade i paritet med sin historik. Och när vinsterna stormar på som de gör, så är det svårt att säga att de är en bubbla just nu, alltså faktiskt. Men det sprider sig, den här optimismen sprider sig, så mycket annat blir väldigt högt värderat istället. Och de har svårt att försvara de värderingarna. Men vem vill inte ligga på den amerikanska börsen? Va? Det är ju där man ska ligga. Och så, men ska vi köpa de här 6 AI-bolagen? Det känns lite. Vi kanske ska ta någonting annat. Och då gör man i en sån här riskspridningskalkyl det är lite dumma, tror jag faktiskt, att man börjar köpa annat som är ganska högt värderat, för att man vill inte vara för tydligt exponerad mot just de här 6 bolagen. Intressant. Snöbollseffekt eller någon slags sirensång som lockar till sig. Men det är inte ovanligt. Alltså, det såg vi jättemycket på gamla goda tiden, jag får säga, när vi hade Ericsson upp på ett P-tal på 120. Då köpte man inte Ericsson trots att bra vinstutveckling och så. Man köpte massa andra konstiga bolag som man knappt visste någonting om. Va? Som man tänkte kunde bli nästa. Det här måste ju kunna bli något. Så att det finns hos placerare alltid i såna här hektiska skeden en känsla av att jag ska vara lite smartare än de övriga. Jag ska inte köpa allt det som alla skriver om. Jag köper det där som ingen skriver om, som sen kommer bli som det här som vi skriver. Men är inte det också, jag tänker att det är den mänskliga psykologin, att man vill ha nästan 10-bagger och man vill inte nöja sig med ett par procent. Ja, och om du sitter som förvaltare, det är ju nästan omöjligt att bli överviktad rent förvaltartekniskt i 6 bolag som utgör 35% av hela index. Liksom. Det är så stor andel vågar du inte lägga i en aktieportfölj oavsett liksom vilken inriktning den har. Va? Så att när det blir så där stort, då blir det också spridningstendenser ut till resten av börsen. Men det är intressant. Även en försiktig general som du säger att jag kan köpa Apple, Meta, Alphabet utan att egentligen överbetala eller köpa något övervärderat i det här läget.
Men jag är ju som alla andra. Alltså jag ska inte gå och köpa de här 6 bolagen för det känns som att gå på kanten av en skyskrapa och liksom bara, det är så här brett och det är väl något stängsel där. Det känns bara för obehagligt för att det är för mycket fokus. De satsar för mycket, absolut. Investeringar har vi inte med i det här diagrammet. Men det här är ju bolag som nyckeltalsmässigt går från, under en 10-årsperiod, kommer att ha gått från att vara snabbfotade tjänsteföretag med programvara och mycket intäkter och lite kostnader, va, över till att vara gigantiska balansräkningar, typ Vattenfall eller något kraftbolag. Va? Så att det sker en förändring av strukturen i de här bolagen nu successivt. Och den risken som då den förändringen innebär, den finns inte inne i värderingarna. Då skulle inte värderingarna vara snittet av historiken, då skulle det vara betydligt lägre. Alltså. Peter Malmqvist, ett otroligt intressant och lärorikt samtal som alltid. En sista fråga. Nu hann vi inte prata geopolitik, vi hann inte prata inflationsrisker och det ska vi inte, jag ska försöka få en kortis. Det är fredag, vi har liksom ändå en ny våg av osäkerhet. Har du någon avslutande reflektion kring liksom slutet på veckan inför helgen? Ja, slutet på veckan innebär alltid nu för tiden att man har låg risk lördag-söndag. För lördag-söndag verkar den amerikanska presidenten vara mer aktiv på sitt Truth Social än andra dagar under veckan. Så man ska verkligen ha låg risk över helgen om man nu är en sån här snabbtradande individ. Alltså. Och då får vi se att Stockholmsbörsens investerare verkligen lyssnar på OMXS30 ner 1,3% med timmar kvar av handelsdagen. Jag tänker tvärtom, att du ska köpa sent fredag kväll och så kommer det något fredsavtal och så börjar vi nästa vecka med optimism. Kan det vara, men hittills nästan varje helg är den amerikanska presidenten ute och gör något utspel. För då har han mediatid, då vet han, nu lyssnar alla på vad jag säger och det verkar vara själva syftet med hans presidentskap, att underhålla massorna med mängder av information i någon riktning, positiv eller negativ. Det beror vilken helg det är alltså, men att det är hög risk att ligga med stora aktier, i alla fall belånade aktieportföljer över helgerna, det är utan tvekan så alltså. Det du beskriver låter ju lite grann som EFN och Börslunch, information och underhållning förpackat i ett. Däremot på vardagar, inte på helger. Det innebär att vi tar lite paus här i studion, tillbaka igen på måndag 8.55 va? Precis som vanligt, hoppas ni är med oss då och har en fin helg. Tjaba! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.